tala här om en liten stund. Mm. Vad är det du kommer att trycka extra på i ditt tal till alla som medverkar idag? Ja, det är ju en solidaritet kan man säga. Och att det är politik, inte privat. Som privilegierad Sverigemamma med tre barn tycker jag att det är självklart att solidarisera mig med de som inte har samma rättigheter och möjligheter att få den vård och det skydd som man behöver under den tid man föder barn och uppfostrar sina barn. Är det någon fråga som du brinner extra mycket för? Men jag tycker det är viktigt överhuvudtaget och det gäller inte bara om man tittar på utvecklingsländer, det handlar om ett europeiskt perspektiv också. Man högerextrema krafter är på frammarsch och kvinnors rätt är hotad i många länder. I Polen så är aborträtten redan väldigt inskränkt. Sverigedemokraterna är det enda politiska parti som driver det här i Sverige. Då tycker jag att det är självklart att slå ett slag för de här självklara rättigheterna. Varför går du med i barnvagnsmarschen idag? För att jag tycker att det här är en av de viktigaste kamperna som finns. För att det är så många kamper som är förenade i den här. Alltså det handlar om rätten till sin egen kropp. Det handlar om rätten att få bestämma över sin sexualitet. Det handlar om pengar. Det handlar om global orättvisa. Ja, och så bara fortsätter listan. Jag deltar för jag anser att alla människor, alla kvinnor världen över har rätt till en adekvat mödravård. De har också rätt till sin egen kropp att alltså få lagliga och säkra aborter. Det är inte okej att en kvinna varannan minut dör. En död som vi faktiskt kan förhindra. 9 av 10 fall kan förhindras. Därför att det känns ju som en självklar sak att stödja att allas rätt till mödravård och överleva sin förlossning. Det kanske blir lite brus här Otis. När man själv har ett litet barn och varit med på en förlossning så känner man ju, det känns ju nära till hands liksom. Mm. So thank you very much all of you who have come today. A special thanks of course to our parliamentarian guests. Also to our ambassadors that have helped us during the years to promote the issues of maternal mortality and sexual and reproductive health and rights. Thank you, and hopefully we see you next year again.